Lektion 1. Veckomålsplanering. Vi måste köpa spenat. Ska vi äta kött till middag i veckan? Ja, absolut. Att inkludera protein och grönsaker kommer att ge en balanserad måltid. Jag håller med. Låt oss planera våra måltider så att vi kan handla effektivt. Det låter som en bra idé. Att ha en plan sparar tid och pengar. Dessutom säkerställer att vi äter hälsosamt hela veckan. Ja, och vi kan prova nya recept för att hålla saker intressanta. Jag är sugen på att experimentera i köket tillsammans. Jag också. Låt oss göra den här veckan läcker och näringsrik. Tillsammans skapar vi fantastiska måltider. Lektion 2. Decemberfestligheter. December är julmånaden. De flesta julhandlar mycket. Ja, det är en så hektisk tid på året, men också fylld av glädje och spänning. Absolut. Dekorationerna och den festliga atmosfären är alltid upplyftande. Jag älskar hur semesterandan för samman samhällen. Ja, det är ett fantastiskt tillfälle för människor att sprida vänlighet och jubel. Låt oss se till att njuta av festligheterna medan vi kan. Jag håller med. Det handlar om att vårda dessa speciella stunder med nära och kära. Tillsammans kan vi skapa våra egna semestertraditioner. Ja, jag ser fram emot att fira säsongen med dig. Lektion 3. Resedrömmar. På min travel bucket list ska du definitivt åka till Japan. Det är ett fantastiskt resmål. Det låter otroligt. Jag har alltid velat uppleva dess unika kultur. Ja, blandningen av tradition och modernitet är verkligen fängslande. Jag är särskilt exalterad över att prova äkta japansk mat. Absolut. Maten där är en stor del av upplevelsen. Dessutom skulle det vara fantastiskt att utforska templen och trädgårdarna. Låt oss börja planera vår drömresa till Japan tillsammans. Det skulle jag älska. Att dela sådana upplevelser skulle göra dem ännu mer minnesvärda. Jag är exalterad över äventyren som väntar oss. Lektion 4. Team Dynamics. Jag tror att det här nya initiativet syftar till att ge mer flexibilitet i balansen mellan arbete och privatliv. Och det kan verkligen påverka vårt team. Absolut. Flexibilitet kan öka produktiviteten och den övergripande arbetstillfredsställelsen bland teammedlemmarna. Ja, när människor känner sig stöttade i sina privata liv presterar de ofta bättre på jobbet. Exakt. Det är viktigt att skapa en miljö där alla känner sig uppskattade och förstådda. Jag tror att denna förändring kan leda till en mer positiv och samarbetsmiljö. Definitivt. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan implementera dessa förändringar effektivt. Tillsammans kan vi bidra till att göra vår arbetsplats till en trevligare plats för alla. Jag är glad över att se den positiva inverkan detta initiativ kan ha på vårt team. Ja, låt oss arbeta tillsammans för att se till att det blir en framgång. Lektion 5. Utöva hobbyer. Ja, jag tog lektioner under några år. Det var mycket hårt arbete, men det var otroligt givande. Det är imponerande. Att lära sig en ny färdighet kräver engagemang och uthållighet.
Absolut. Jag gillade verkligen utmaningen och den hjälpte mig att växa personligen. Jag beundrar ditt engagemang. Vad lärde du dig under de lektionerna? Jag lärde mig mycket om disciplin och vikten av träning. Det är värdefulla lärdomar som kan tillämpas på många områden i livet. Ja, och det öppnade också nya möjligheter för mig att få kontakt med andra. Det är underbart. Hobbyer kan vara ett bra sätt att träffa likasinnade. Jag skulle gärna vilja höra mer om dina erfarenheter av att lära mig nya saker. Lektion 6. Framtidsambitioner. Hej, jag har funderat på vår framtid på sistone. Har du gjort några planer? Ja, jag har övervägt några alternativ, men inget är hugget i sten ännu. Det är förståeligt. Det är bra att hålla våra alternativ öppna medan vi utforskar. Exakt. Jag tror att det är viktigt att vara flexibel och öppen för nya möjligheter. Jag håller med. Att ha en vision för framtiden kan vägleda oss i att fatta beslut. Ja, och det hjälper att diskutera våra tankar för att klargöra våra mål. Låt oss hålla varandra uppdaterade om våra planer så att vi kan stötta varandra. Jag skulle älska det. Det är alltid bra att ha någon att dela idéer med. Tillsammans kan vi navigera våra vägar och uppnå våra drömmar. Lektion 7. Community Connections. Så, Mark, var kommer du ifrån från början? Jag kommer ursprungligen från en liten stad på landsbygden, långt borta från staden. Det låter charmigt. Jag föreställer mig att det hade sina egna unika upplevelser att växa upp där. Ja, det var lugnt och vackert, med massor av natur som omgav oss. Jag kan se hur det skulle forma ditt perspektiv på livet. Definitivt. Det lärde mig att uppskatta de enklare sakerna. Låt oss dela mer om vår bakgrund. Det är fascinerande att lära av varandra. Jag håller med. Våra olika erfarenheter kan erbjuda värdefulla insikter. Jag ser fram emot att höra mer om din historia. Lektion 8. Matvaror. Det är bra att höra. Har du äpplen? Ja, det gör vi. Vi har röda och gröna äpplen tillgängliga. Perfekt. Jag älskar båda sorterna. De är bra för mellanmål eller bakning. Absolut. Äpplen är så mångsidiga och hälsosamma också. Låt oss se till att ta några till vårt nästa recept. Ja, och vi borde också kolla om vi behöver någon annan frukt. Bra idé. En mängd olika frukter kan hålla våra måltider intressanta. Jag ser fram emot att utforska alla alternativ på marknaden. Jag också. Låt oss fylla vår varukorg med färskvaror. Lektion 9. Bygga förbindelser. Det är viktigt att skapa en koppling till ämnet och skapa en avslappnad atmosfär. Jag håller helt med. En bekväm miljö uppmuntrar till öppen kommunikation. Ja, när människor känner sig tillfreds är de mer benägna att dela sina tankar. Exakt. Allt handlar om att bygga förtroende och förståelse. Låt oss öva på tekniker som hjälper till att skapa den kopplingen under våra diskussioner.
Det låter som en bra idé. Jag skulle gärna förbättra min kommunikationsförmåga. Tillsammans kan vi skapa en positiv miljö för alla inblandade. Ja, jag ser fram emot att förbättra vår förmåga att engagera mig med andra. Det kommer att bli en givande upplevelse för oss båda. Lektion 10. Hitta biblioteket. Jag letar efter närmaste bibliotek. Vet du vad det är? Säker. Vilket område är du i? Jag är för närvarande nära parken, bara några kvarter bort. Åh, det är bekvämt. Biblioteket är faktiskt precis runt hörnet därifrån. Det är fantastiskt att höra. Jag uppskattar din hjälp med att hitta den. Inga problem. Bibliotek är underbara platser att utforska nya idéer och resurser. Jag kunde inte hålla med mer. Jag älskar den lugna atmosfären för att studera. Ja, det är perfekt för att fokusera och gå vilse i en bra bok. Jag är glad att besöka och kolla in lite nya läsningar. Lektion 11. Marknadsäventyr. Jag älskar marknader. Jag kommer definitivt att åka dit. Finns det något mer jag ska leta efter? Ja, definitivt. Marknader har ofta unika lokala produkter som du inte hittar någon annanstans. Det är sant. Jag tycker om att upptäcka handgjorda varor och hantverksmat. Absolut. Det är ett bra sätt att stödja lokala hantverkare och bönder. Jag är också exalterad över att prova gatumat medan vi är där. Ja, att prova nya rätter är en av de bästa delarna av att besöka marknader. Låt oss göra en lista över saker vi vill leta efter innan vi går. Bra idé. Det hjälper oss att hålla fokus när vi utforskar. Jag ser fram emot vårt marknadsäventyr. Lektion 12. Vinterkläder. Om det är väldigt kallt ute har jag vinterjacka på mig. Det är smart. Att hålla sig varm är viktigt under vintermånaderna. Ja, om det bara är kallt. Jag gillar att bära handskar eller mössa. Absolut. Dessa små tillbehör kan göra stor skillnad i komfort. Jag känner mig alltid mer förberedd när jag lager mina kläder ordentligt. Ja, lager är nyckeln till att hålla sig varm utan att kännas för skrymmande. Låt oss se till att vi har allt klart för vintersäsongen. Bra idé. Det hjälper oss att njuta av säsongen utan obehag. Jag ser fram emot att omfamna vintern med rätt utrustning. Lektion 13. Att möta rädslor. Jag befinner mig ofta i utkanten av en situation som får mig att känna mig orolig och undrar varför jag ens övervägde att sätta mig själv där i första taget. Det är helt normalt att känna så. Att möta våra rädslor kan kännas som en oöverstiglig utmaning, men det är avgörande för vår personliga tillväxt. Absolut. Jag tror att det är i dessa stunder av obehag som vi verkligen upptäcker våra styrkor och förmågor. Ja, och varje gång vi konfronterar våra rädslor tar vi ett betydande steg mot att bli mer självsäkra och motståndskraftiga individer. Det är intressant hur dessa rädslor verkligen kan hålla oss tillbaka. Men när vi äntligen trycker igenom inser vi att det var värt det hela tiden. Exakt. Varje erfarenhet lär oss värdefulla lärdomar, och det är de lärdomarna som formar vem vi blir.
Jag har märkt att ju mer jag möter mina rädslor, desto mindre skrämmande verkar de. Nästan som om de förlorar sin makt över mig. Det är det fina med det. Den tillväxt vi uppnår genom att övervinna hinder hjälper oss att ta oss an ännu större utmaningar i framtiden. Rätt. Och jag tror att det är viktigt att påminna oss själva om att rädsla är en naturlig del av resan, inte något vi bör undvika till varje pris. Lektion 14. Personalförmåner. Det är uppfriskande att höra att denna arbetsplats verkligen värdesätter balansen mellan arbete och privatliv, vilket blir allt mer sällsynt nu för tiden. Jag håller helt med. Det är viktigt för anställda att känna sig stöttade både personligt och professionellt, och det är det som gör att ett företag sticker ut. Vilka typer av personalförmåner erbjuder denna organisation som bidrar till den balansen? Till att börja med ger de flexibla arbetstider, vilket gör att vi kan hantera vår tid effektivt utan att offra personliga åtaganden. Det låter otroligt. Att ha möjlighet att arbeta på distans måste också hjälpa till att minska stress och förbättra produktiviteten. Absolut. Dessutom erbjuder de även friskvårdsprogram som uppmuntrar oss att prioritera vår hälsa och vårt välbefinnande. Det är fantastiskt att se företag investera i sina anställdas mentala och fysiska hälsa. Det höjer verkligen moralen. Exakt. När anställda är glada och friska är de mer engagerade och motiverade att bidra till organisationens framgång. Jag kan se hur dessa fördelar skapar en positiv arbetsmiljö, vilket gör det till en attraktiv arbetsplats. Lektion 15. Höstmässor. Jag tycker att det är fascinerande hur folk från städer och städer flockas till höstmässor, även om de kanske inte är direkt kopplade till jordbruket. Det är sant. Höstmässor erbjuder en unik blandning av nostalgi och gemenskap som drar in alla. Mångfalden av upplevelser, från den utsökta maten till de spännande åkarna, fångar verkligen höstens väsen. Ja, och hantverket och de lokala produkterna som visas framhäver kreativiteten och talangen inom dessa jordbrukssamhällen. Det är ett underbart sätt att hålla traditioner vid liv och låta stadsbor att uppskatta livet på landsbygden, även om det bara är för en helg. Absolut. Mässorna skapar en känsla av koppling och överbryggar klyftan mellan livsstilar i städer och på landsbygden. Dessutom är det något magiskt med atmosfären, med skratt och glädje som fyller luften när familjer möts. Verkligen. Det är en hyllning till gemenskap som påminner oss om de enkla nöjena i livet och vikten av samhörighet. Jag tror att det är därför dessa evenemang fortsätter att frodas. De erbjuder en flykt och en chans att återknyta kontakten med våra rötter. Lektion 16. Stadens motståndskraft. Efter att ha varit belägrad i 18 år är det anmärkningsvärt att se hur en stad fortfarande kan frodas med sådan vitalitet och hopp. Det är verkligen inspirerande. Samhällets motståndskraft säger mycket om deras beslutsamhet och anda. Ja, trots utmaningarna har människorna behållit en känsla av identitet och stolthet över sin stad. Det är ett bevis på deras styrka. De har inte bara överlevt utan har också hittat sätt att blomstra mot alla odds. Det är fascinerande hur motgångar ibland kan få fram det bästa i människor, främja enhet och kreativitet. Absolut. Beslutsamheten att återuppbygga och förbättra sin omgivning är en kraftfull motivator. Jag tror att hoppet de bär på är det som håller staden vid liv, driver framsteg och innovation. Ja,
Och deras berättelse tjänar som en påminnelse om att även i de mörkaste tiderna finns det alltid ett ljus som vägleder oss framåt. Jag tror att det därför är viktigt att dela dessa berättelser. De inspirerar andra som står inför sina egna svårigheter att hålla ut. Lektion 17. Bus stop encounters. Ibland, när jag blir sen eller fast i regnet, befinner jag mig vid busshållplatsen nära ditt hus och känner mig lite malplacerad. Det är intressant hur dessa små ögonblick kan leda till oväntade möten, eller hur? Definitivt. Det är lustigt hur något så enkelt som att vänta på en buss kan skapa en chans för samtal. Ja, och de stunderna leder ofta till djupare kopplingar, vilket gör att vi kan dela delar av våra liv. Jag tycker att också belyser livets oförutsägbarhet. Vi vet aldrig vem vi kan träffa eller vad vi kan lära oss. Exakt. Varje interaktion har potential att berika våra erfarenheter och vidga våra perspektiv. Jag antar att det påminner oss om att vara öppna för världen omkring oss, även i de mest vardagliga situationer. Absolut. Det finns skönhet i det vanliga, och ibland händer de mest meningsfulla ögonblicken när vi minst anar dem. Det är en bra påminnelse om att omfamna spontanitet och tillåta oss själva att få kontakt med andra. Lektion 18. Bra affär. När jag hörde talas om erbjudandet för 2 nätter till ett så rimligt pris tyckte jag att det var för bra för att vara sant. Jag vet vad du menar. Sådana erbjudanden är svåra att få tag på, särskilt i populära turistområden. Det gör att planera en semester så mycket mer tilltalande när du hittar något budgetvänligt. Absolut. En bra affär kan öppna upp så många möjligheter, vilket gör att vi kan utforska nya platser utan att bryta banken. Jag tror att det är viktigt att ta vara på sådana möjligheter, särskilt när de dyker upp oväntat. Ja, och spänningen i att planera en resa förstärks när du vet att du får mycket för pengarna. Det gör upplevelsen inte bara njutbar, utan också givande, att veta att du har gjort ett smart val. Exakt. Dessutom ger oss chansen att skapa varaktiga minnen utan stress av ekonomiska påfrestningar. Jag är helt för att göra det bästa av alla möjligheter, särskilt när det kommer till resor. Lektion 19. Boendekostnader. När du planerar en resa är det viktigt att prioritera boendekostnader för att säkerställa att vi håller oss inom budgeten. Absolut. Att hitta rätt ställe att bo på kan avsevärt påverka den totala upplevelsen av våra resor. Det är ofta klokt att överväga vandrarhem eller budgetvänliga hotell, särskilt när du reser till populära destinationer. Ja, och många vandrarhem erbjuder unika upplevelser och sociala möjligheter som hotell kanske inte erbjuder. Plus, att bo på ett budgetboende betyder inte att offra komfort. Många är ganska mysiga och välbelägna. Exakt. Det handlar om att hitta en balans mellan kostnad och bekvämlighet för att säkerställa att vi får ut det mesta av vår vistelse. Jag tror att forskning och jämförelse av alternativ kan leda till några överraskande upptäckter som förbättrar vår reseupplevelse. Definitivt. Och att vara uppmärksam på våra utgifter gör att vi kan avsätta mer för aktiviteter och upplevelser. Det är en win-win situation. Vi får utforska mer samtidigt som vi håller vår ekonomi i balans. Lektion 20. Europeiska utmaningar. Livet här kan vara utmanande, särskilt med tanke på de högre kostnaderna jämfört med de flesta andra europeiska länder.
Ja, det känns ofta som att levnadskostnaderna fortsätter att stiga, vilket gör det svårt för många att klara sig bekvämt. Det är frustrerande när väsentliga utgifter uppväger livskvaliteten, vilket borde vara en prioritet för alla. Absolut. Det är viktigt för regeringar att ta itu med dessa frågor och hitta lösningar som gynnar deras medborgare. Jag tror att öka medvetenheten om dessa utmaningar är det första steget mot att skapa positiv förändring. Ja, och att ha öppna diskussioner kan leda till innovativa idéer som förbättrar levnadsvillkoren för alla. Det är viktigt att komma ihåg att även om utmaningarna kan verka skrämmande, finns det alltid hopp om framsteg. Exakt. Gemenskaper som går samman för att förespråka sina behov kan leda till betydande förbättringar. Jag tror att genom att stödja varandra kan vi bygga en starkare framtid för oss själva och de kommande generationerna. Lektion 21. Pocahontas. Ögonblicket var så gripande när Pocahontas sprang till Smith. Hennes handlingar talade mycket om hennes känslor. Det var faktiskt en avgörande vändpunkt i deras berättelse, som lyfte fram djupet i hennes känslor och engagemang. Sättet hon tog hans hand i sina armar på var både ömt och kraftfullt, vilket symboliserade enhet mitt i konflikten. Ja, och det visade hennes mod att stå upp för sin tro, även i motgångar. Jag tror att det ögonblicket inkapslar essensen av hennes karaktär, stark men ändå medkännande, villig att riskera allt. Absolut. Det är en påminnelse om hur kärlek kan överskrida kulturella barriärer och föra människor samman. Den historiska betydelsen av deras förhållande tillför ytterligare ett lager av djup till deras berättelse. Ja, och det uppmuntrar oss att reflektera över vikten av förståelse och empati i våra egna liv. Deras berättelse fortsätter att ge resonans och påminner oss om komplexiteten i mänsklig koppling genom historien. Lektion 22. Att övervinna nervositet. Folk säger ofta till mig att jag inte ser nervös ut alls, vilket är en komplimang som jag uppskattar men också tycker är rolig. Det är intressant hur vårt yttre utseende ibland kan maskera vad vi verkligen känner inombords. Ja, ibland känner jag den där välbekanta knuten i magen, speciellt inför viktiga händelser eller presentationer. Absolut. Det är en vanlig upplevelse, och att erkänna att nervositet är det första steget för att övervinna den. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att nervös känsla är en naturlig reaktion, och det definierar inte våra förmågor. Exakt. Att omfamna dessa känslor kan faktiskt ge oss möjlighet att prestera bättre och få kontakt med vår publik. Det är fascinerande hur att omvandla den energin till entusiasm kan göra hela skillnaden i vår prestation. Ja, och att träna mindfulness-tekniker kan hjälpa oss att hantera dessa nerver effektivt. Jag har upptäckt att fokus på min andning och att vara närvarande verkligen kan hjälpa mig att lugna mitt sinne. Lektion 23. Soloäventyr. Hej där! Jag hörde att du planerar en ensamresa, och jag måste säga att det är ganska modigt av dig. Finns det några bekymmer du tänker på om det? Tack. Ärligt talat, jag är upprymd men lite orolig också. Att resa ensam innebär att jag måste lita på mig själv helt, vilket är både spännande och lite skrämmande. Jag förstår helt den känslan. Det är som att kliva in i det okända, men det kan också leda till de mest minnesvärda upplevelserna. Vilken är destinationen du funderar på? Jag tänker på ett vackert land som Japan.
Kulturen, maten och sevärdheterna är helt enkelt förtrollande, men jag oroar mig för att navigera i allt själv. Japan är ett otroligt val. Kollektivtrafiken är mycket effektiv, så länge du planerar lite kommer du att tycka att den är hanterbar. Har du funderat på vilka platser du vill besöka? Ja, jag skulle älska att se Kyotos tempel och kanske till och med utforska Tokyos livliga gator. Det verkar som en perfekt blandning av tradition och modernitet, tycker du inte? Absolut. Och kom ihåg, att träffa nya människor kan också vara en del av din resa. Ibland hittar ensamresenärer vänskap på de mest oväntade platser. Det är sant, och jag antar att dela erfarenheter med medresenärer kan göra resan ännu mer berikande. Jag hoppas bara på att ta mig ur min komfortzon. Allt handlar om att kliva ut, eller hur? Varje utmaning du möter hjälper dig att växa. Dessutom kommer du tillbaka med berättelser som kommer att inspirera andra att ge sig ut på sina egna äventyr. Lektion 24. Doftfusion. Absolut, du kan blanda olika doftoljor för att skapa unika dofter och färger, vilket ger en spännande dimension till dina projekt. Har du någonsin testat det förut? Det har jag inte, men det låter fascinerande. Jag föreställer mig att blanda olika oljor kan resultera i något alldeles speciellt. Vilka kombinationer tycker du fungerar bäst tillsammans? En klassisk kombination är lavendel och vanilj. De kompletterar varandra vackert. Den lugnande doften av lavendel blandad med sötman av vanilj skapar en lugnande atmosfär. Det låter ju härligt. Jag kan redan föreställa mig hur vackert det skulle vara i ett ljus. Men vad sägs om något mer äventyrligt? För en djärvare mix, prova att kombinera citrusdofter som citron eller apelsin med en ton av mynta. Det kan vara uppfriskande, perfekt för att höja ditt humör. Absolut. Det låter som en explosion Börja av med en energi. basnot. Lägg Jag sedan skulle till mellan- älska och att toppnoter experimentera gradvis. med dessa kombinationer. På så sätt kan du hitta Har du den några perfekta tips för att balansen balansera utan att dofterna? överväldiga dina sinnen. Det är ett bra råd. Så, om jag skulle skapa en doft för avkoppling, vad skulle du föreslå? För avkoppling, överväg att använda kamomill som bas, med toner av sandelträ och en touch av bergamott. Den skapar en lugnande och fridfull doft som är perfekt för att varva ner. Lektion 25. Drömdestinationer. Du kan njuta av Costa Rica eller Bali. Båda låter underbart. Hur föreslår du att välja mellan de två? Det är ett svårt val. Jag har hört fantastiska saker om stränderna på Bali, men Costa Rica är känd för sin otroliga biologiska mångfald. Vad tycker du? Om du gillar äventyr och natur kan Costa Rica vara det bättre alternativet. Regnskogarna och vilda djur är hisnande, plus det finns massor av utomhusaktiviteter att prova. Det är sant. Jag älskar att vandra och att utforska nya miljöer. Men återigen, Bali har en så rik kultur och fantastiska landskap som är svåra att motstå. Du har rätt. Balning tempel och risterasser är ikoniska. Om du letar efter en blandning av avkoppling och kultur kan Bali vara platsen att gå. Exakt. Jag kanske borde fundera på vilka aktiviteter jag vill prioritera. Om jag lutar åt avkoppling kan Bali vara bättre, men för äventyret ringer Costa Rica mig. Det är ett smart tillvägagångssätt. Du kan till och med överväga att kombinera båda. Tillbringa några dagar i den ena och res sedan till den andra. Det låter perfekt. Ett äventyr med dubbla destinationer skulle tillåta mig att uppleva det bästa av två världar.
Jag måste undersöka hur jag hanterar reselogistiken. Säkert. Tänk bara på alla fantastiska historier du kommer att ta tillbaka. Oavsett om det är att slappa på en strand eller vandra genom en regnskog, kommer varje upplevelse att vara unik. Lektion 26. Historiska reflektioner. Innan deras barn växte upp dog många mammor under förlossningen, och det var en utmanande tid för familjer. Hur tror du att detta formade den sociala dynamiken under den eran? Det måste ha skapat ett betydande genomslag. Familjer förlitade sig ofta mycket på mammorna, så deras frånvaro skulle ha lämnat ett stort tomrum. Hur tror du att pappor klarade detta? Ja, under dessa tider tog fäder vanligtvis inte på sig de fostrande rollerna som de gör idag. De lämnades ofta att klara sig ensamma, vilket måste ha varit otroligt svårt för dem. Absolut. Det är fascinerande att tänka på hur samhällets förväntningar har utvecklats. Idag delar båda föräldrarna ansvaret mer lika. Ja, och de historiska utmaningarna lyfter fram vikten av stödsystem. Samhällen samlades sannolikt för att hjälpa familjer i nöd. Det är en bra poäng. Det visar hur motståndskraft var avgörande då, och hur samhällen anpassade sig för att stödja varandra. Rätt. Det är intressant att se hur dessa erfarenheter format kulturella perspektiv på familj och föräldraskap under generationer. Verkligen. Det får mig också att uppskatta de framsteg vi har idag inom sjukvård och stöd till mammor. Absolut. Vi tar ofta dessa framsteg för givna, men att förstå det förflutna hjälper oss att uppskatta nuet. Lektion 27. Urbana underverk. British Columbia innehåller staden Vancouver, där cirka 2 miljoner människor bor. Har du någonsin besökt en så livlig stad? Det har jag inte, men jag har hört otroliga saker om Vancouver. Blandningen av naturlig skönhet och stadsliv låter som en dröm. Vilken är din favoritaspekt av staden? Jag älskar det fantastiska landskapet. Bergen i bakgrunden mot silhuetten skapar en hisnande utsikt, särskilt under solnedgången. Det låter fantastiskt. Jag kan föreställa mig hur pittoreskt det måste vara. Tycker du att staden erbjuder en bra balans mellan natur och stadsliv? Definitivt. Du kan utforska Stanley Park för en smak av naturen och sedan njuta av den mångsidiga matscenen i centrum. Det är det bästa av två världar. Det är perfekt för någon som jag som älskar både utomhusäventyr och kulturella upplevelser. Vilka aktiviteter rekommenderar du där? Jag skulle föreslå att cykla runt havsvallen eller besöka Granville Island för lokal konst och mat. Varje hörn av staden har sin egen unika charm. Jag älskar den idén. Plus, med den mångskiftande befolkningen är jag säker på att kulturfestivalerna är otroliga. Jag skulle älska att uppleva den där levande gemenskapsandan. Absolut. Festivalerna speglar stadens mångkulturella väsen, vilket gör den till en rik upplevelse för besökarna. Du kommer att lämna med oförglömliga minnen. Lektion 28. Olympic Origins. Efter att spelen hade konstituerats 1894 hölls de första olympiska spelen i Aten, Grekland, 1896, som ett erkännande av de gamla traditionerna. Är det inte fascinerande hur långt OS har kommit? Det är det verkligen. Tanken på att förena idrottare från hela världen för att tävla är en så kraftfull symbol för fred och kamratskap. Hur tror du att det har utvecklats genom åren? Under årens lopp har det förvandlats till ett globalt spektakel
som inte bara visar upp atleticism utan också kulturellt utbyte. Världen möts vart 4:e år, vilket är anmärkningsvärt. Sann. Och det är intressant att se hur sporterna som ingår också har förändrats, vilket speglar samhälleliga intressen och framsteg. Exakt. Nya sporter läggs ständigt till som tillgodoser de yngre generationernas växande intressen. Det håller OS fräscht och relevant. Jag beundrar också hur spelen främjar atletisk excellens. De inspirerar otaliga individer att fullfölja sina drömmar, oavsett bakgrund. Rätt. Berättelserna om idrottare som övervinner utmaningar kan vara oerhört motiverande. Det handlar om mer än bara medaljer. Det handlar om motståndskraft och beslutsamhet. Absolut. Och OS lyfter också fram vikten av idrottsanda och fair play, som är avgörande värden i vårt samhälle. Bra sagt. Arvet från de olympiska spelen kommer att fortsätta att inspirera kommande generationer och påminna oss om kraften i enhet genom idrott. Lektion 29. Semestertraditioner. Julen i de flesta västländer är den största högtiden på året, fylld med traditioner och högtider. Vad betyder semestern för dig? För mig representerar julen en tid av glädje och samvaro med familj och vänner. Säsongens värme är verkligen speciell, tycker du inte? Absolut. Andan att ge och dela är det som gör det meningsfullt. Det är hjärtevärmande att se människor samlas för att fira. Ja. Jag älskar hur samhällen lyser upp med dekorationer och festligheter. Det skapar en så magisk atmosfär som är svår att motstå. Och låt oss inte glömma maten. Högtiderna är en höjdpunkt som samlar alla runt middagsbordet. Definitivt. Mat har ett sätt att förena oss. Varje familj har sina egna specialrätter som gör att semestern känns unik. Exakt. De traditioner vi för vidare skapar bestående minnen. Har du några favorittraditioner? En av mina favoriter är att dekorera granen medan jag lyssnar på julmusik. Det är ett enkelt men ändå glädjefullt sätt att kicka igång säsongen. Det är härligt. Det är dessa små ögonblick som verkligen fångar essensen av semesterandan. Lektion 30. Naturens majestät. Yellowstones majestät är så imponerande att de bad att det skulle göras till en nationalpark vid den tiden. Har du någonsin tänkt på att besöka ett sådant naturligt underverk? Jag har. Yellowstone har en speciell tjusning med sina geotermiska egenskaper och mångsidiga djurliv. Det måste vara hisnande att uppleva det personligen. Absolut. Färgerna på de varma källorna och synen av gejsrar som bryter ut är verkligen fascinerande. Det känns som att kliva in i en annan värld. Det låter otroligt. Jag kan föreställa mig hur att utforska parken skulle vara ett äventyr fyllt av imponerande ögonblick. Vilken är din favoritplats där? Jag skulle säga att Old Faithful är ett måste. Att se det bryta ut är inte bara imponerande utan också en påminnelse om naturens kraft. Jag förstår varför det skulle vara en höjdpunkt. Jag skulle älska att vandra genom stigarna och ta in de fantastiska vyerna längs vägen. Vandring är ett fantastiskt sätt att få kontakt med naturen. Den friska luften och vackra landskap skapar en oförglömlig upplevelse. Jag lägger definitivt till Yellowstone till min resebucketlist. Kombinationen av äventyr och lugn låter perfekt.
Du kommer inte ångra det. Naturen har ett sätt att föryngra andan, och Yellowstone är ett utmärkt exempel på den skönheten.